blå. Precis så där tycker en snäll medmänniska och kollega, nämligen Sten Lindqvist, att signaturen ska låta. Och det gjorde den ju nu. Tack för den. För att emellertid inte göra er andra alltför bryllade, så är det väl bäst att vi låter vår vanliga hedersgubbe svara för upptakten. Sjung förresten gärna med, det ser trevligare ut. Ja, la hana sido, alla människor. I afton börjar vi för övrigt med en liten ruta för alla husmödrar som finns. Med emot öglor på makaroner. Om hårdknut trots alla försiktighetsmått uppstått på makaron eller del därav, gripes mången och rutinerad husmor av förtvivlan. Med de tekniska resurser, atomaggregat och dylikt som står till våra dagars husmödrars förfogande finns det dock ingen anledning till panik. Ögla på makaronstång nedutraliserar man sålunda genom att helt enkelt lösa upp knuten i en blandning av vatten, snö och ånga med en tillsats av en knippa is som vispas upp tämligen omsorgfullt i sitt eget spad. Tack för de orden. Fortsättningsvis domineras annars Blå tummen ikväll av ett konstigt magasin i Göteborgs hamn. Lars-Olof Kestel, Bo Blide och John Sune Karlsson är ciceroner. Bland de många märkliga företeelser som finns i en stor hamnstad hör hamnens många skjul och kåkar till de allra märkligaste. Under pojkåren var dessa byggnader liktydigt med det stora äventyret. De flesta var försedda med skylten tillträde förbjudet, men detta förbud i förening med de många främmande dofterna och de många underliga saker som fanns där inne gjorde ju inte undersökningsexpeditionerna mindre spännande. Nu har det mesta av denna pojkårens mystik försvunnit från hamnkvarteren. Men man har därför inte tröttnat på att ströva längs kajerna. Kvar finns ju i alla fall de många dofterna och alla ljudsensationerna. Shh! Stäng av gosarna! Och fortfarande kan det hända att man upptäcker något nytt och intressant. Ja, frågan är om inte magasin 4, det hus jag upptäckte bara för några dagar sedan, är det allra märkligaste jag någonsin träffat på i hamnen. Jag öppnade dörren och vågade mig in. Där mötte mig många överraskningar. Den första var att min gamle vän från vädercentralen, Carl Andersson, var förman i magasinet. Och han hade åtskilligt att berätta. Ja, jag kan berätta att nu har jag min dagliga gärning här. En sajugera, en daglig gärning varje dag. Och vad består den i på det här stället? Ja, jag har ju hand om det här. Det är fyra till. Under mig alltså. Det här magasinet sorterar ju under byråförvaltningen. Och vi i vår tur sorterar ju dessa här lådorna här. Och vad är det för lådor? Vad är det i dem? Ja, det är ju olika. De står på ingångsplattan här. Det är ju inte sorterat än. Vi kan ju titta här. Ja, det får ni egentligen inte göra. Bestämmelserna är sådana. Men här har vi västen som är lite sönder. Jag har länge velat skänka en hyllning åt en sak som ganska sällan får beröm. Den jag tänker
och har knoppar med förgyllning och är ljuv som en kvinnofamn och öm. Min säng, du är den bästa säng på jorden. Min säng, jag gillar dig så in i Norden. Var kväll du sluter mig i dina armar, var kväll jag knyter mig mellan dina karmar. Min säng, du är mitt eget lilla Eden. Jag både står och faller med den. Min säng, och jag betraktar det så som ett livs prestation när du blev min för en tia på auktion. Jaha, det var tydligen en musikbox som vi säger. Johan, vill du och Ernst plocka upp noterna som kom på gardet här? Och ja, glöm inte fisset under gaffeltrycken där borta. Jaha, redaktör nu. Vi går nu vidare, Vidar. Ernst, spar den där kvartspausen där så kan vi gå och fika sen då. Men herr Andersson, inte har ni väl musik i alla lådorna? Nej, det är väl ungefär hälften av varje. Vi har ju språklådor också och det är väl ungefär hälften av varje där. Ja, men den där lådan då, den står ju glas på. Ja, det pojkar. Hörru, Ernst, ta bort glasen här. Men vet inte herr Andersson vad det är i lådan? Ja, det står fragile här. Den har varit här länge, den är pratlåda, tror jag. Det fäller en replik från en gången tid. Vågar vi ta en tid, tror jag? Ja, då, vi kan mycket väl passa på medan den står här. Gammalt munväder tydligen. Konstig pjäs det här. Personer: Jacques Claude Maurice. Jacques, har du sett till papperskniven? Nej, det har jag inte. Du då, Maurice? Nej, jag har ingen aning om vad den är. Det var konstigt, jag får väl leta då. Du, jag tyckte den låg och blänkte borta på byrån förut. Jaså, på byrån? Ja, det tyckte nog jag också. Nej, den ligger inte på byrån. Det var konstigt, hörru, det var verkligen märkvärdigt. Jacques, har du sett till papperskniven? Jag såg nog hur han tog och gömde undan den för en timme sen. Men jag vill ju inte i Maurice närvaro låta påskina att Jacques skulle ha stuckit undan någon av våra egodelar. Nej, det har jag inte. Det där var lögn. Nog tog jag den för ungefär en timme sen, men jag vill ju inte i Maurice närvaro beskylla Claude för att sticka undan några av våra saker. Men du då, Maurice? Visserligen vet jag att Jacques har tagit den, men jag måste ju ändå fråga Maurice för syns skull så att han inte tror att jag misstänker Jacques för att ta våra grejer och gömma undan. Nej, jag har ingen aning om vad den är. Nog såg jag att Jacques tog den för ungefär en timme sen och nog tyckte jag att Claude också la märke till det. Men jag kan ju inte Claudes närvaro beskylla Jacques för stöld. Och inte kan jag misstänkliggöra Claude för att hemlighålla upplysningar som han sitter inne med. Det var konstigt, men jag får väl leta då. Konstigt att inte Maurice sa att Jacques hade den. För nog tyckte jag att också han såg när Jacques tog den. De brukar ju inte vara så goda vänner och för övrigt kunde han ju förmoda att Jacques hade glömt att han hade tagit den. Det hade ju varit finkänsligt att ge Jacques en chans att klara sig ur knipan. Men Maurice kanske såg att jag också såg när Jacques tog den. Hör du, jag tyckte den låg och blänkte på byrån där borta förut. Precis som om du inte visste det. Du såg ju när jag tog den. Men det har jag ju redan förnekat en gång, med goda skäl, det måste jag säga. Att avslöja sig nu, det skulle vara detsamma som att beslå Claude med lögn. Och Maurice med för den delen, för han såg ju också när jag tog den. Ja, så på byrån? Ja, det borde ju du veta. Det var ju du som lade den där igår när du hade slipat en vass som... Herregud, att avslöja sig nu, det borde att... Ja, det tyckte nog jag också. Tyckte jag såg den med mina egna ögon. Men jag förstår inte varför Claude spelar det här spelet tillsammans med Jacques. De brukar inte vara så goda vänner. Vänta,
Om Claude vet men inte vill tala om att Jack har smusslat undan en nyslipad papperskniv, så kan det bara betyda en sak. Men jag kan ju inte avslöja Jack nu. Det skulle verka som om jag ville beskylla mina bästa vänner. Nej, den finns inte på byrån. Aj, aj, nu har jag ställt till det fint för mig. Om Jack säger att han sett den på byrån och Maurice kanske ändå inte såg att Jack tog den, då måste ju Maurice misstänka mig. Det var konstigt. Nu sitter jag illa till. Jag har ju medgett att jag visste att papperskniven låg på byrån. Tänk nu om ändå inte Claude såg att Jack tog den. Då måste ju Claude misstänka mig. Ja, det var verkligen märkvärdigt. Om de nu inte såg att jag tog den, så måste de gå och misstänka varandra. Claude och Maurice, mina bästa vänner. Och om de såg mig ta den, så måste de misstänka mig. En föga tilltalande tanke. Situationen börjar bli ohållbar. Det är nog bäst att jag talar om sanningen. Nej, nu minns jag ju. Jag tog den ju för ungefär en timme sedan. Jag skulle låna ut den till Emil. Han hade köpt en ny bok. Ja, så du, på så sätt. Ja, ja, jag kan ju sprätta med kammen. Nej, men ta min kam istället, du. Den är bättre. Ja, tack. Men det här är ju inte din kam. Det är ju papperskniven. Vad säger du? Ja, ja, visst, ja, nu minns jag ju. Det var ju kammen jag lånade ut till Emil. Det här var verkligen förärligt. Nu måste jag ju låna Claudes kam imorgon bitti då. Förlåt, jag stör dig, Anders, du, men det har kommit en expresslåda här, du. Ja, får se. Det är ju hemifrån. Det ska vi ta och titta på, redaktion. Men det är ju sigill och sånt. Ja, men vi har faktiskt stetoskop för röntgen avlyssning här, så. Nu ska vi se. Jag står här ungefär mitt på den stora slätten väster om sjön Slurken. Det är ett väldigt höstligt landskap här med nakna grenar, svarta buskar och sånt. Och vinden viner väldeliga. Ja, när man står så här så påminns man verkligen om att hösten håller på att bli vår vanligaste årstid. Men som herr Arvidsson brukar säga, det var inte det vi skulle prata om. Nej, vi ska istället ägna oss åt en märklig geologisk företeelse som i dagarna bragts i dagen av herr Andersson i Ramsten. En man som icke tövat att bryta ny mark i trakter från vilka så många redan brutit upp. Det är ett svårbearbetat fält det här, herr Andersson. Hur kom det sig att ni gjorde fyndet? Jag upptäckte att marken hade lösnat på stora platser. Det var jag som såg det först. Och jag skyndade mig att få det inmotat då. Och vad består den här fyndigheten av? Ja, det är en ren bergfyndighet av stor mäktighet. Och när jag tittade ner där som marken hade lösnat då, så kunde jag se djupt ner i berget. Där borta har det ju redan börjat spränga. Han kan göra donationer ända hit. Här dönar det och smäller till höger och vänster nu. Igår hade till och med smöret smält för gumman hemma. Nå, vad ska herr Andersson göra med allt berget nu då? Herr Andersson är stenrik, men blir några pengar av det? Stenrik, men lyspant då, som smålänningen sa då, menar jag. Jo då, det ska nog avlöna sektoreringen av prospektet. Stenen ska ju avyttras, kan veta. Jo, men har ni några kunder på hand? Ja, det är ju bara en ännu så länge. En bildhuggare. Han har ett stort bildhuggeri här borta i byn. Fabrik nästan. Han hugger själv, men han har en del underhuggare där också. Och där går det åt sten, så att säga. Kilovis. Han har haft lite ont om jobbets lag nu, men nu har ju vi beställt en staty till minne av platsen här. En får ju hjälpa varandra, menar. Jo, men vad är det för slags sten ni bryter? Jag menar, vad är den sammansatt av? Nej, det är den inte. Den är ren, ren natursten. Jag skickar upp ett prov till mineraldirektören här och han har genomanalyst den så att jag har papper på att den är gedigen. Vi hoppas ju få en del ut på exporten också. Ja, så, men är det inte dyrt att befrakta sådana viktiga saker? Nej, det går ju som stengods, kan vi säga. Ja, naturligtvis. Men vart ska det i så fall sändas? Ja, runt hela jorden har vi fått. Kan det verkligen löna sig? Ja, jag skickar ju kortast möjliga vägen naturligtvis. Här skulle nog äta när de höll så bygga pyramiderna. Det hade varit grejer där. Oj, oj, oj.
Herr Andersson är inte ensam om det här företaget. Jag har en kompan också. Johansson, som vi såg där borta. Det är han som gör kalkylerna. Jag skallar på den. Oj, oj, oj. Han räknar ett vanligt pappersark fullt på 5 minuter. Jaså? Ja, men det är gärna på honom. Och den gäller sig. Till exempel om man säger något sådär någon gång så... Med en gång. Amen. Jaså? Då får väl jag tacka för den här pratstunden och önska lycka till i fortsättningen. Ja, tack. Ja, jag får väl återgå till den gruvliga driften med fyndigheterna då. Det var tydligen någon hemma från era trakter, herr Andersson, någon släkting kanske? Jaha, det var en släkting till mig. Ja, mera en god vän kan man säga. Genom min syster. Han är ungkarl. Ja, vill säga han är änkman. Ja, vill säga han är frånskild. Ja, han verkade vara väl inpackad. Men säg mig, herr Andersson, är det inte så att ni också förvarar en del löst prat här också? Ja, men det har vi där uppe på tvåan. Och här ska vi se hur vi fyller på språklådorna. Det kommer prata uppifrån silon där uppe och så går det ner i lådan via det här inga röret, språkröret vi säger. Vi kan koppla loss här och höra vad det rör sig om. Godnattsaga för de få. Det var en gång som gick genom en stor park upp till ett vackert slott. Men som man säger, en gång ingen gång. En annan gång gick genom samma park, fast i motsatt riktning, en skön prinsessa med små steg. Hon var på väg att kasta pärlor åt svinen. Det fick hon bara göra en gång om året på sin födelsedag. Och idag var det hennes födelsedag. På morgonen hade hon blivit väldigt hyllad med tårta och läskedrycker. Till frukost hade man ätit jordgubbssylt och till middag skulle hon få guld. Så ni kan förstå att hon var glad. Och nu gick hon där med sin pärlpåse som hon höll så hårt. Ja, så hårt som om den vore värd sin vikt i... Ja, och det var den ju också. När hon kommit fram till stistaketet och just skulle börja kasta kom det någon som hon genast kände igen på gången som gick genom parken. Det var trädgårdsmästarens son Sixten som var snäll. Har ni nära en på födelsedagen? Sa han och räckte fram ett paket. Nämen, sa prinsessan när hon tagit av pappret. En sån fin morot. För en morot, det var just vad det var i paketet. Ja, sa Sixten, den har jag gjort själv. Tack snälla Sixten, sa prinsessan och så gick Sixten. Det var hans lediga eftermiddag. Så jag går väl dit näsan pekar, tänkte Sixten och tog av åt vänster. På en bänk i parken, just under det stora vinduret, satt den lilla prinsessan Signes båda faddermödrar, Fen Agda och Fen Lotten. Nej, suckade Fen Agda. Hon blir nog inte gift den här födelsedagen heller. Nej, suckade Fen Lotten. Hon är alldeles för storsk, den flickan. Sixten! Hördes plötsligt en röst. Hör du mig? Ja, sa Sixten som inte ville ljuga. Jag är Fen Fina. Fina Fen kallar de mig. Och jag är din skyddsfe. Du hörde vad de sa. Kan inte det ge dig någon god idé? Jo, när du säger det så, sa Sixten. Fint, sa rösten och gick sin väg. Tack för det, ropade Sixten efter den. För man ska alltid tacka. Tacka Fen för det, som pappa säger. Så gick Sixten raka vägen mot slottet och nu ska ni få höra. Vad Sixten tänkte göra var ingenting mer eller mindre än att be kungen om den lilla prinsessan Signes hand.
när han kommit upp på slottet och knackat på den stora bronsdörren och den stora silverdörren och den stora gulddörren och öppnat dem, så syntes kungen. Han hade lagt upp den ena spiran på bordet och sov så att det dånade i tronsalen. God dag, sa Sixten. Och nu må ni tro, spratt kungen till. Va? Sa han. Vad är det jag ser? Ja, det är nog mig det, sa Sixten. Ja, du har rätt, sa kungen. Du är bestämt inte så dum du, Sixten. Nej, sa Sixten, som inte ville ljuga. Nå, sa kungen. Vad kan väl en sån som du vilja mig då? Jo, jag skulle så hemskt gärna vilja gifta mig med prinsessan Signe, sa Sixten. Ja, så, sa kungen. Och så skrattade han så att det dånade i tronsalen. Ja, det går bra det. Men inte så här utan vidare väl, sa Sixten. Hur menar du? Frågade kungen. Ja, sa Sixten. Måste jag inte svara på några knepiga frågor först, eller döda någon drake eller något sånt? Nej, men varför tror du det? Sa kungen. Ja, sa Sixten. På något sätt måste man väl kvalificera sig. Jag menar, jag är ju inte ens någon förklädd prins. Nej, ta henne du, Sixten, sa kungen, innan hon blir för gammal. Och så höll de bröllop i dagarna tre. Och lever de inte lyckliga än, så är det ingen saga, utan en helt annan historia. Gå inte under hängande last, redaktörn. Det är låda i traversen där. Hon lösnar, hon faller neråt. Det är bäst vi går undan. Ja, kanske det. Jag minns dem alla galna vårar, jag ensam i allén. För det har fällt så många tårar och drömt en timma sen. Akakos svullna hjärta klappa med osannskyldig lust. Men du gick du i din kappa med kvällens första post. Och när du ej är här, är blott en skir skimär all vårens sinnebild. Men om ett halvår så ska jag framför dig stå, jag är ifrån dig skild. Det kan gärna vara november, och vad mera är, det kan vara december, om bara man är kär. Tack snälla Göteborg. Och här är nu ombudsmannen i Svenska bokslöjdsföreningen, Kurt Ågren. Det är så riktigt på något sätt att ge och få böcker. Åtminstone upplever jag det så. Det verkar så intellektuellt rent. Men jag har bara råd att få, säger ni liksom eftersinnande. Nej, svarar vi, och tillägger sedan med eftertryck. Gör det själv. Så enkelt är det. Skriv böckerna själv. Svenska bokslöjdsföreningen lämnar här några uppslag som ni kan arbeta vidare på. Först åt far. Sjöromanen Grund och botten. Efter att ha dubblerat Lilla brosken fick vi ispark på en åra i höjd med Långe hals 4 och måste gå ned i höjd med Mindre hals 4 och nödlanda. Snabbt som tusiken slörade vi över basunen och främre slejsen. Samt gick upp på vind på vår lilla gästrikesnipa just som den tog vatten. Enär den var av amfibietyp
stod en sjön tämligen bra och snart syntes bara masttoppen och så Svensson förstås som satt där. Svensson uppmanade några förbesimmande att dra upp oss, men som de trodde honom skämta strävade det skrattande vidare i den bitande cyklonen. Vindstyrkan uppmättes till 54 sekundmeter i sekunden. Och detta ändå beräknat i medvind, så ingen får förtänka att Svensson mistade humöret och gick hem. Och så har vi här en liten sak för morbror Hugvid. Jag såg djungeln. Ensam med två pua-pua-pua-indianer och en banan hade jag nu i 31 dygn släpat mig fram i niaste Guineas djungler. Mina följeslagare hade jag inte sett på 3 dagar, för det envisades med att gå bakom mig. Min tama silkeselefant fick jag lov att bära, emedan den stukat snabeln när vi vadade över det vattendrag indianerna i vidskeplig vörnad kallade floden med det rinnande vattnet. Det var hemskt tyst, och endast lianernas varnande swish-tui-tui, swish-tui-tui hördes. Ibland strök den fruktade gnuparden förbi med, som en grå strimma med gula fläckar, och någon gång hördes termiternas parningsrop. När allt hopp var ute upptäckte vi mannen som satt och smorde kråset med paradisfågelstek. Dr. Bergman, I presume, sa jag. Och slutligen en sak för lilla Karin. Trulsa-pulsa. Här är huset där det oerhört komplexfyllda lilla barnet Trulsa-pulsa bor. Och strax intill ligger det pyttesmåaste hus du någonsin sett. Där brukar lilla Trulsa-pulsa plåga lilla Rasmus samt Kalle Klättermus. Då brukar lilla Trulsa-pulsa sjunga. Pjott, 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 du ynka lilla Rasmus. Nu ska du ha klott, liksom Kalle Klättermus. Tack, Kurt Kimmen Ågren. Och så, innan vi slutar, vill jag bara ytterligare understryka att det gäller de först öppnade rätta lösningarna som vinner. De kan senast den 1 december rekvireras från Sveriges Radio Stockholm 7. Vi hörs nästa gång. Little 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 little